sommo eller 23 på vardag. Det är ju ju har hela handen lämna på plats. Kom igen, krokus. Jag älskar hans öron. Titta på öronen, de är så fina. Ja, skojar du? Det ser jättebra ut, kom igen Johanna. Nej, jag tror inte det. Bra, Johanna! Vet vi runda av oss ett vid utgången för Johanna Kronor? Vilka? Vi är här uppe. Varsågod, Rit. Jag tänkte säga varsågod, fast Johanna är ute. Oj.